Fire! Hi, John. Move. Okay. Whoa, cancel. I don't know. I'm locked the door. Oh, fuck. It hurts. It doesn't mean block the door. If it hurts, it doesn't mean. Still a fool, I know. Get out! Men det är Alex, du ska döda han! Är det Alex? Oh, jag fångar en bäv, sa jag. Det finns inga andra bävrar än Alex. Friendly. Oh jävlar, han hade kevlar hos. Åh nej. Vad gör ni? Nej, vad underbart.